Tjena allihopa, det här är en speciell och idag spelar jag en custom map som heter typ vad var det nu igen? Herr Gunnarssons mystiska försvinnande. Och ja, han sa att man måste vara på fredligt och måste ha det här texturpacket och vi kör. Jag antar att vi ska till det här huset, skulle jag tro. Ja, det finns en säng. Fast det finns skiter också. I like that. Åh, bra. Jag tror jag får ta på den där. Ja. Du befinner dig i herr Gunnarssons gamla stuga. Han var väldigt fattig och dog för ett tag sedan. Du kan ta alla hans gamla saker för att han har inga släktingar som kan ta över allt. Sov om du vill. Inte redan har gjort det. Om du inte redan har gjort det och gå till hans gamla gruva. Okej, jag ska gå till hans gamla gruva. Iron. Alltså, jag har inte hört några regler. Ja. Let's leave. Så. Okej. Ja. Han tar att vi... Aha. Han tar... Vad stod det i boken? Jag skulle gå till gruvan bara, ja. Hej, cool. Oh, hello. Läs. Följ alla gånger. Du får hugga åren som du vill. Okej. Okay. Alla som jag redan läst lägger där. Kan vara bra att ha med. 1846. Kära dagbok. Idag har... Jag har inte hittat särskilt mycket mineraler sen min fru dog, så har min livslust försvunnit. Det var 5 år sedan. Hon ramlade ner i gruvan och nacken gick av. Okay. När jag såg vad som hände begravde jag henne bredvid hennes favorit. Ja, den är. Favoritnära. Favoritteknära odlingar. Jag hittar sällan mineraler och får inte bra betalt för det i staden heller. Förlåt, jag läser skit dåligt. De stora gruvherrarna anställer pojkar och använder det i sina gruvor. Det tog mig lilla Pontus, han var bara 10 år gammal när det stormade in i huset och ryckte tag i honom. Sen dess har jag inte... Hört något av honom. Jag antar att mina 85 år i livet har varit nu. Jag drar mig nu tillbaka i gruvorna för att slash herbet Gunnarsson. Okej, men hur då? That's the question. Okej, okay, så det finns några mineraler här någonstans. Jag antar att man får... Ja, ta på. Jag vet inte om man går sönder andra saker. Ah, skit jag. Let's hear. Okej. Om den är alldeles lång, då tar jag 2 delar. Det är inte bara kol. Åh, oh, bra. Gör den. Ja. Hello. Jag vill inte förlora de här sakerna. Hur i helvete skulle jag kunna klara det där? Vänta, jag tror det går. Jag har inte spelat Minecraft på länge, men jag tror jag kommer...
I knew it like, oh, men jag dog ändå. Down in the caves. Okej, okay, så nu är vi tillbaka här. Nu vet jag vad jag skulle göra. Snälla, se att något räddades. Nej. Ah, ja. Nej, inte koder, okej. Jag litar inte på det här. Oh. Var det där? Aha, med villager. Hjälpmedel av... Okay. Äntligen har någon kommit. Allt började med att jag ville dö. Jag skulle göra det smärtfritt och använda en gammal trollform. Men den var fel, så att jag blev bland de levande döda. För att häva förtrollningen måste du hämta 3 stycken diamanter som finns bakom dörren. För att nå dem måste du klara av några uppgifter. När du har alla 3 diamanterna så lägger du dem i ett hål som är uppärkt först. Först då kan jag äntligen komma till himlen och träffa min familj. Men nej, vi tar det till slut först, jag gillar att gå. Åh, oh, nej, 8. Jag får nog inte kliva på den här, sen jag. Men det är mat. Okej, farfar, här kommer jag med din diamant. Okej, åter till testskolan. Vänta. 7. Jag förstår inte ett dum. 6. Ja. Vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Som den där lyser. 8 3 plus 6. Jag är med ett par sig. 5 8. Va? Aha. Ah, man. Det var inte riktigt ner. Okej. 8 3. I'm finally got it. No. Oh. Okay. Plus 3 var det. Ja, det var det. Ja, man kan. Mm. Oh, nej, inte som... Åh, jag ser på. Oh. Hello. Okej.
Fuck. Va? Jaha, jag var... Kom igen nu. Okej. Okej, nu är vi här. Let's do this shit. Okej. Okej. Nu kör vi här. Jag vill att ni klappar åt mig. Okej, ett, två. Okej, nu är vi här igen. Alltså, nu bara smyr ut så suger jag. Okej, nu kör vi. Ett hål. Det är trist. Någonting öppnades. Någonting öppnades. Vad var det som öppnades? Vad var det som öppnades? Jag glömde att ha sådana här när jag går där. Är det något här? Nej. Hallå. Så. Nu har du räddat herr Gunnarsson från livet som spöke. Han har det bra i himlen med sin familj. Så nu kan du återvända hem till ditt arbete. Ditt arbete är slut på dagen. Inget mer. Är det inte ens någon belöning? Vad är det här? Bor jag här? Inga fyrverkerier än någonting. Vad elak. Jag ska fyrverkerier i godnatt. Vänta nu, jag ska bara sova. Ska jag kolla lite om poäng i mitt hus? Vad fint. Nu ska jag tänka på!